Hej allihop, ny vecka och dags för en ny titt på stjärnhimlen. Helt sanslöst allt som händer på stjärnhimlen just nu. Och idag är det ju sommarsolståndet, så den längsta dagen här i norra hemisfären på hela året. Och vi går från tvillingarna in till kräftan. Så det är ett skifte kan man säga, som är ganska, ganska distinkt. Och jag tänker att jag ska visa er exakt från Human Design och Gene Keys hur vi kan tolka det. Så vi har 15 här som solen har gått in i. Vi gjorde ingen video i helgen, så vi är redan i linje 3. Det är sex linjer på alla gennycklar. Och det är cirka en dag i varje nyckel. Så vi har redan varit det tredje dagen idag som solen är i 15. Och ni ser här 15 som jag sa är mellan tvillingarna och kräftan. Precis här. Så fram till linje 2. Eller fram till linje 3. De första 3 dagarna. Så har vi varit i tvillingarna. Och nu de sista 3 dagarna i 15. Så går vi in i kräftan. Så väldigt mycket energi. Som den här gennyckeln håller. Och det är där vi har i skuggfrekvensen. De här extremerna. Som den kan komma in i. I beteenden som är extrema. I tankar som är extrema, alla olika former vi kan tänka oss av vad som är extremt. Och har att göra med rytm. Så vi kan komma in i rytmer som är helt knäppa. Och jag kan se det i mig själv, jag har inte 15 ibland, men att jag har en tendens att vara uppe väldigt sent på natten. Och det blir som en rytm som håller i sig. Och sen så är det någonting som snäpper till och så kan jag komma ut ur den rytmen och så får jag bättre, en bättre rytm. Och när man har 15 i sin karta så är det ju så att man har, speciellt om man också har 5:an som vi ser här i den här i våran bodygraph, 5 och 15 hör ihop. Så om du har båda 2 gaterna och hela kanalen så kommer det vara så att din rytm kommer vara smittsam. Om du är en speciell rytm så kommer folk runt omkring dig dras in i den rytmen på gott och på ont. Så det kan vara bra att vara medveten om. Jag har väldigt mycket runt omkring mig 5-15. Så jag jobbar med Ashley som har 5-15. Min partner har 5-15. Så jag känner ofta att jag är... Att jag... Inte hjälplös ska jag väl inte säga. Men att jag behöver acceptera att det är någon annans rytm som dikterar, kan man väl säga, när saker och ting ska bli gjorda. Och det är inte så här att jag kan säga okej, kan vi göra det idag klockan 9:30? Eller jag kan säga till Ashley okej, det är ett nej nu att du inte vill lägga tid på det här. Men vad tror du att kolla igen om 2 veckor? Det är någonting som handlar mycket mer om den naturliga rytmen. 15 handlar mycket mer om helt enkelt naturen, frekvensen av naturen. Och vi vet att ibland så är Moder Jord väldigt upprörd och ibland är hon väldigt lugn. Och det är det som är lite också det fina, eller det vackra med 15, att den har de här extremerna. Och sen har den också i skuggfrekvensen, om vi tittar på den mer, den här repressiva, nedtryckta känslan eller frekvensen som handlar om att känna sig typ tom inuti. Att känna att man är ett skal. Det finns ingenting. Det finns inget liv. Så att extremer är mer reaktivt. Och sen att bara typ känna att man är ihålig. Och att det inte finns någon mening. Så väldigt existentiella skuggfrekvenser här. Och det vet vi med G-Center. Att det handlar om vem är jag? Var är jag på väg? Vad är kärlek? Så väldigt existentiellt den här veckan. Och vad jag ville säga om också vad vi ser på hjulet här. Så här har vi stjärnhimlen med alla olika stjärntecken runt om. Så vi ser att vi har solen här i kräftan. Så ser vi att månen just nu är i skorpionen. Och så har vi Neptun just som är i fiskarna. Så den här vi kallar en grand trine. En triangel 120 grader mellan de här. Och det är ju för sig En positiv aspekt. Det är någonting som oftast, det är en bra aspekt, inte en spänd aspekt. Men det är väldigt mycket vattenenergi. Så vi ser väldigt mycket känslor, som jag sa, olika typer av känslor. Mer kanske det här närandet, familjen, vad känns som lite separation i familjen till exempel, eller spänning. Här handlar det mer om existentiellt, att vad är det, kanske behöva gå ner i undervärlden, verkligen känna vad det är som gör ont, vad det är som skaver.
Och sen fiskarna är mer slags spirituell känslighet kanske, mer än ens känslor. Mer poetiskt, mer accepterande kan man väl säga på något sätt också av vad som än är. Så det är väldigt, väldigt kraftfullt. Vi har också 35-36 och här har vi Neptunius. Och 35 har vi Merkurius som just nu håller på att stanna och sen börja gå åt rätt håll igen. Det här, från jordens sätt så har det ju varit som att den har gått bakåt nu de senaste 3 veckorna. Börja gå framåt istället. Här har vi den här kanalen som handlar om att experiment. Och ibland så går det riktigt illa och ibland så går det riktigt bra. Men vi är här för att som mänsklighet är hungriga på att ha upplevelser. Så en kanal som handlar om det. Och att man lär sig kollektiv från att också se folk som vågar ta de här riskerna. Så, och det är också som vi ser här har vi det emotionella centret, så en väldigt emotionell kanal och en slags hunger efter äventyr, efter upplevelser som inte alltid bryr sig så mycket om personerna som inblandade utan mer hungrig efter själva upplevelsen. Och till det här då så har vi Jupiter som har börjat gå bakåt från jordens sätt i 55. Och 55 går från att vara ett offer. Den här känslan av att vara ett offer till fridom, frihet. Här blir det lite svengelska. Till frihet. Och vad betyder det? Det betyder att vi, när vi har en retrograde, när vi har en planet som ser ut som att den håller på att gå bakåt från jordens sätt, då handlar det om att titta tillbaka och se okej, vad runt det här, vad är det som jag behöver lära mig, hur kan jag utvecklas från det här, vad behöver jag titta på. Så här tittar vi på när det gäller vår expansion. Jupiter handlar om expansion, handlar om att växa. När det gäller vår expansion i vårt liv och i världen, vad är det vi behöver titta på som kanske håller oss tillbaka så att vi känner att vi är offer. Så att vi känner att vi inte har frihet. Och igen, här har vi det i fiskarna som är som sagt väldigt, inte så påtagligt utan väldigt poetiskt, väldigt accepterande, väldigt, väldigt spirituellt. Så vad kan det vara också i vår spiritualitet, i vårt accepterande som gör att vi fortfarande känner oss inte helt fria eller till och med som vi är offer för omständigheter. Så det är starkt. Vi har också Mars och Venus i 31 och 62. Ledarskap och precision. Och här om ni vet lite mer på djupare eller mer avancerat om geniklerna så är de i den genetiska koden så är de det, så har de gör de upp 21 olika mönster eller codons. Så här har vi 31 och 62 som är coding of no return. Alltså ingen väg tillbaka. Och det här handlar om när du börjar tala sanning så finns det ingen väg att inte tala sanning igen. Och jag tror att det är kopplat också till det här med friheten i Jupiter. Och vi vet att Mars och Venus de är alltid komplementära. Du kan nästan aldrig se den ena eller den andra. De är på samma spektrum, men på samma linje, men i ett spektrum, men polariteter i ett spektrum. Så vi har i gennyckelprofilen så kommer vi ha IQ och EQ som är Venus och Mars. Vi har också SQ och Core som är Venus och Mars. Så vi ser i det här djupa, interpersonella kan vi säga, arbetet som vi gör i Venus. Så har vi Mars och Venus hela tiden. Och det är någonting där som kommer till våra relationer. Vår självledarskap, vilket väldigt mycket är lejonet. Och våra självnärande, som väldigt mycket är kräftan då. Som ber oss att titta på det här. I våra relationer, i hur vi relaterar. Vad är min självledarskap? Hur kan jag nära mig själv när jag gör det här jobbet, djupt jobb när det gäller allting som blivit inprintat i mig, i mitt liv sen jag föddes, även innan jag föddes när jag var i min mammas mage de första 7 åren och ända upp till 21.
det, och vara, se sanningen med det. Se ditt ledarskap. Våga också se var du faller in i arrogans. Var du faller i försöka att hitta en lösning med på ett intellektuellt sätt. Så intellekt och arrogans är skuggfrekvenserna. Hur kommer det visa sig i dina relationer den här veckan, när det kanske är spänning och lite emotionella vågor? Vad kan du lära dig av de här orden? Och var, om du känner det här, intellekt och arrogans, hur kan du hitta tillbaka till hjärtat? Hur kan du hitta in till ditt sanna självledarskap? Och också till mycket mer vad som är bortom orden. Ord är väldigt kraftfulla. Och det kan finnas propaganda också som spelar på det emotionella den här veckan. Men hur kan du använda dina ord? Inte som propaganda, utan att vara mer precis i att uttrycka din sanning. Och någonting mer som jag skulle vilja säga också är att, ja, naturlighet den här veckan. Att bete dig på ett sätt som faktiskt gör att du känner dig älskad av dig själv. Att du känner dig, att du är i ditt rätta element. Och titta på, jag också kan titta på Saturnus här. När det kommer upp en del av det här Venus och Mars-arbetet som vi ser, hur kan du titta på beroende? Så medberoende är en stor kloss som kan komma upp i ljus den här veckan. Och också hyperoberoende, kanske man ska säga. Hyperoberoende. Om det har varit så att istället för att bli medberoende så har du bestämt dig för att du absolut inte vill vara beroende av någon. Så det är liksom jätte oberoende. Men det kommer från som ett trauma. Respons, vad skulle jag säga på engelska, men det är att du svarar an på någonting som har gjort ont tidigare i livet. Så istället att komma till ett ställe där vi ser att vi alla på något sätt, vi har den här vad vi kallar interdependence, att vi alla är connectade och vi alla behöver varandra, men det är inte i medberoende som inte är hälsosamma för oss. Och det är också en inbjudan här till att lyssna på våran känslighet och inte se den som någonting negativt. Se våran känslighet som del av den här kompassen, och det som jag alltid pratar om. Nu har vi mycket emotionellt som känns som att det har liksom på något sätt kommit upp och håller på att röras runt. Men alltid som jag säger, använd känslorna. Använd också din intuition, din instinkt, din magkänsla. Och använd din rim och reson på något sätt. Använd huvudet också. Men det är inte bara med vårt intellekt, det är inte bara genom vår instinkt, det är inte bara genom våra känslor, utan den kompassen som vi håller på att skapa som mänsklighet nu kommer använda alla tre. Vi kommer använda verkligen en intelligens som är högre och en närvaro som är högre, för att den lyssnar på känslor, den lyssnar på instinkt, den lyssnar på intuition och den lyssnar också på vad vi förstår. Och tillsammans, om vi har de här tre centerna som vi kallar awareness centers på engelska, det är där vi kan verkligen ha en kompass som vi kan lita på i livet. Så vad jag skulle säga den här veckan, det är, tillåter du att känna dina känslor? För det känns som att det är jätteviktigt. Och tillåter du dina nära och kära att känna och uttrycka sina känslor utan att känna att du behöver göra någonting, att du behöver svara tillbaka, att du behöver göra dem glada, att du behöver göra någonting så att du fortfarande är älskad? Så se hur du svarar an på dina egna känslor, på andra känslor, och se när, hur du svarar på andra känslor, hur det kan få dig att kliva ur din egen sanning. Det skulle jag säga är väldigt viktigt, för det kommer leda till i längden att du inte kan vara fri och att ditt liv blir turbulent. Så känn dina känslor och kom tillbaka till ditt center den här veckan. Tack.
Tack så mycket.